We're in Moscow tonight. We're here to interview the president of Russia, Vladimir Putin. We'll be doing that soon. There are risks to conducting an interview like this, obviously, so we've thought about it carefully over many months. Here's why we're doing it. First, because it's our job. We're in journalism. Our duty is to inform people. Two years into a war that's reshaping the entire world, most Americans are not informed. They have no real idea what's happening in this region. Here in Russia or 600 miles away in Ukraine. But they should know. They're paying for much of it in ways they might not fully yet perceive. The war in Ukraine is a human disaster. It's left hundreds of thousands of people dead, an entire generation of young Ukrainians, and has depopulated the largest country in Europe. But the long term effects are even more profound. This war has utterly reshaped the global military and trade alliances. And the sanctions that followed have as well. And in total, they have upended the world economy. The post World War II economic order, the system that guaranteed prosperity in the West for more than 80 years, is coming apart very fast. And along with it, the dominance of the US dollar. These are not small changes, they are history altering developments. They will define the lives of our grandchildren. Most of the world understands this perfectly well, they can see it. Ask anyone in Asia or the Middle East. What the future looks like. And yet, the populations of the English speaking countries seem mostly unaware. They think that as nothing has really changed. And they think that because no one has told them the truth. Their media outlets are corrupt. They lie to their readers and viewers. And they do that mostly by omission. For example, since the day the war in Ukraine began, American media outlets have spoken to scores. Of people from Ukraine, and they have done scores of interviews with Ukrainian President Zelensky. We ourselves have put in a request for an interview with Zelensky, and we hope he accepts. But the interviews he's already done in the United States are not traditional interviews. They are fawning pep sessions specifically designed to amplify Zelensky's demand that the US enter more deeply into a war in Eastern Europe and pay for it. That is not journalism, it is government propaganda. Propaganda of the ugliest kind, the kind that kills people. At the same time, our politicians and media outlets have been doing this, promoting a foreign leader like he's a new consumer brand. Not a single Western journalist has bothered to interview the president of the other country involved in this conflict, Vladimir Putin. Most Americans have no idea why Putin invaded Ukraine or what his goals are now. They've never heard his voice. That's wrong. Americans have a right to know all they can about a war they're implicated in. And we have the right to tell them about it because we are Americans too. Freedom of speech is our birthright. We were born with the right to say what we believe. That right cannot be taken away no matter who is in the White House. But they're trying anyway. Almost three years ago, the Biden administration illegally spied on our text messages and then leaked the contents to their servants in the news media. They did this in order to stop a Putin interview that we were planning. Last month, we're pretty certain they did exactly the same thing once again. But this time, we came to Moscow anyway. We are not here because we love Vladimir Putin. We are here because we love the United States. And we want it to remain prosperous and free. We paid for this trip ourselves. We took no money from any government or group. Nor are we charging people to see the interview. It is not behind a paywall. Anyone can watch the entire thing, shot live to tape and unedited. On our website, TuckerCarlson.com. Elon Musk, to his great credit, has promised not to suppress or block this interview once we post it on his platform, X, and we're grateful for that. Western governments, by contrast, will certainly do their best to censor this video on other less principled platforms because that's what they do. They are afraid of information they can't control. But you have no reason to be afraid of it. We are not encouraging you to agree with what Putin may say in this interview but we are urging you to watch it you should know as much as you can and then like a free citizen and not a slave you can decide for yourself thanks <laughs> tid att leva i. Ja, det får man säga. Det sluts ihop. Det konvergerar. Allt fler ser vad det här handlar om. Allt fler blir allt säkrare. Eller mer säkra på vad det här ska utmynna i för något. Mm. Det går att se, det går nästan att ta på. Det går nästan att ta på nu. Mm. Det är lite fantastiskt. Det är. Det är otroligt roligt faktiskt. Mm. Och det som är mest roligt är att se utvecklingen. Den utveckling vi genomgår tillsammans. När vi utgör den förändring som vi vill se i samhället. Ja, det är har blivit blir tårögd förstår ni. Jaha! Idag ska vi inte hålla oss så mycket till hånskratten i alla fall, det ska jag säga. Först som sist. När blir man tillräckligt säker egentligen? Så säker på att få rätt? i det man tror på. Att man kan sluta ta revir. Det är lite det det handlar om det där faktiskt och det är inte läge för det här. Ja, vi ska kalla självbekräftande. Jag vet inte vad eller trycka ner andra eller vad vi ska kalla det. Det är inte riktigt läge för det nu. Nej, det är ju så att det är Antingen altruism eller också är det ja, egoism. Antingen är det filosofisk idealism eller så är det då filosofisk materialism. Det är det som står till buds nu. Det är ett vägskäl, en vattendelare. Och Nu är det liksom inte läge att släppa det på något vis här, alltså. När, när Verkligen inte. Det är den sjunde februari. 2024 alltså. Mm. Tänk om det var så att det lät exakt likadant 2023. Ja. För ett år sedan. Alltså. Kanske gjorde det förra myset. Jag vet inte. Nej. Man vet ju inte sånt där. Det går inte att veta när. Det går inte att titta efter. Se efter liksom. Mm ja, Men lite sånt där. Ja, det handlar om folkbildning. Det är ett folkbildningsprojekt. Det är jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Mm. Det är onsdag, det är piglördag och det är dags för ett piglördags onsdags mm. Ja, det är ju en tid att leva i. Det är fantastiskt. Utvecklingen är enormt dramatisk. Fast egentligen händer det ju inte så mycket. Eller gör det Ja, det gör ju det. Men ja, vad är det som händer för någonting egentligen? Vad är det egentligen som förändras? Från dagen? Ja, eller bara från en dag sedan och till idag. Vad är det som har hänt? Uh, det handlar ju mycket om föreställningsvärlden, opinionsbildningen så måste liksom ligga i på något vis så här. Över jorden totalt sett eftersom den djupa staten är en global företeelse. Mm. Och ja. Vad är egentligen problemet för någonting? Mm. Det kan man ju fråga sig alltså. Det moderna kriget är ju det som förs mot den egna befolkningen främst naturligtvis. och Det tror jag alla har förstått nu nästan. Eller I alla fall de som följer de här sändningarna vet ju att det är så. Och jag ska säga också att jag är så jävla tacksam och glad och upprymd blir jag faktiskt uppriktigt sagt också av att se hur ni utvecklas. Jag tycker det är helt makalöst alltså. Det känns otroligt att få vara med om det här. Det måste jag verkligen ge er eller oss kanske snarare. Mm. Otroligt! Ni är fantastiska. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Mm. Vilken tid, vilken resa vi har gjort tillsammans. Hur det har blivit i förhållande till hur vi uttryckte att det skulle bli. Ah. Konstigt. Ja ah, Vi kommer tillbaka till det där. Ja, det är lite udda. Vi ska ta några små saker kanske. Börje Salmings minnesturné där ställs in. arrangörerna spelat bort miljoner. Ja, ah. konstigt alltså. Mm. Aftonbladet rapporterar att anledningen till att arrangören sålt biljetter till tusentals personer spelar bort pengarna. Speltorsk alltså. Mm. Konstigt. Fyra miljoner kronor som är borta alltså. Mm. Vad vill man säga med det där Tror. Jag. Är det någonting mer? Innehåller det där någonting mer tror jag Finns det mer dolt i det här? Ikoner. Helgon. Karl Gerhard skrev en låt en gång som hette Så var det med Dilla lilla helgon. Det gällde den tidens ikoner. Ja. Det gjorde ju det. Klubba och boll. Det hade Snoddas. Hans ja. mm. Skepps var bländande vit. Mm. Heliga Birgitta. Ja. Heliga Birgitta. Eller Birgitta Ohlsson, den moderna varianten. Den dyker det upp nu också. Mm. Konstigt alltså. Jag har bara delat en bild på den artikeln. Den är makalöst märklig. En makalös manik nästan. Mm. Den innehåller så många konstiga saker, i den artikeln, så att ja... Jag parkerade helt enkelt Conny och studerade den där noga. Det, det finns så många saker i den artikeln så att jag vet faktiskt inte. Det är, ja, man kan dra lite om storyn i den då. Alltså det här med Birgitta Olsson när hon kom. Och, det var ju någon visst menat sådär. Och, och, och hon hade ju från början då i den yngre tappningen idag då alltså en viss, nästan sexa pilar i alla fall. Men det var ju ändå inte liksom sådär. Uh, sen blev det bara helt tokigt allting alltså. Mm. Heliga Birgitta, Per Ahlmark gick visst och väntade på att hon skulle frälsa Israel eller något jag vet inte. Hon hade en mentor som hette Madeleine Albright, det var väl ingen lyckad pryl direkt, tyckte inte jag, nej. Uh, och sen är hennes gamla politiska sekreterare, det vill säga Råd, hennes rådgivare där och blev ordförande för republikanska föreningen. Då kände jag på något vis att det här med kungahuset är någonting märkligt alltså. Mer märkligt än vad jag var ja. en gammal reservofficer, ville acceptera det en tid i alla fall. Men jag vann något sånt här pris som, av den här republikanska föreningen, för jag var duktig på att bilda opinion på nätet. Då. Det här var före algoritmernas ja. Härjningståg. Ja, men de kom ju sen då i alla fall. Och sen har det gått lite. Man fick inte gå för fort på något vis, verkar det som. Äh. Och det kan man ju tänka sig idag när man står inför det här med. De här stora konstiga sakerna som händer. Mm. så finns det små konstiga saker som händer också därför och, och men man måste ändå försöka sy ihop det här på något vis. Och... Ja. Jag har spelat bort allting på tärningar. Det där med speltorska var inte de här äh, pingisspelarna Jag höll också på med någon här varianter. De, de höll på med börsen också. Mikla med kurser och sånt på smålistorna. Ja just det, det så var det. Då har Ängby som var med ibland. Just det. Mm. det alltihopa det måste jag säga. Det vet det är aldrig något stopp alltså. Nej. Det gör ju inte det. Och, och på något vis så är det ju det här med att när de inte vill ta ansvar för vad de har gjort människor då och står för det så försöker de ju ofta sopa igen spåren och då visar sig ju det vara en rätt så dålig metod för att komma undan. Ja, det är oftast när de har upptäckt det har de inte sagt något. Det är ju lite skillnad då i de här sammanhangen när det gäller underrättstjänstverksamhet För där talar man ju aldrig om att man har upptäckt att någon är spion och såna här grejer. Det gör man ju inte, utan man använder ju den själv då istället för att man gör en dubbel spion av det. Det är ju lite så man måste tänka. I de här sammanhangen. Nu också. mm och Birgitta Olssons artikel där är väldigt anmärkningsvärd och den innehåller ju allt möjligt då om... Ja, vi kan säga in, inte så mycket positivt om Donald Trump i alla fall. Nej. Och, och det är tråkigt om, om Birgitta har cancer naturligtvis. Och, men, men när det gäller det här med cancer kan man nästan vara lite förvissad om att det finns mer lösningar på de frågorna än vad som har torg förts ifrån producentsidan. Därför att medicinerna mot den här åkomman. Ja. De tjänar mycket pengar på alltså. ja, Det är så bistert alltså. Ja. Och med i den här artikeln på, om eh, Heliga Birgitta där så är Micke Damberg och, och det, hon har haft ett långt förhållande till honom politiskt och kanske andra också. Det vet jag inget om. men Uh, ja, det är mycket märkligt. Alltså. Micke Dambergs pappa tror jag var känd i något sammanhang också. Det var inget moraliskt sammanhang i alla fall. Nej, det var ju inte det. Det gjorde ingenting kanske. Nej. Storbankerna gör miljardvinster. Nu vill Socialdemokraterna att den statliga banken SBAB ska kunna pressa bankerna hårdare med lön- och transaktionskonton. Uh. SBAB skulle få helt andra muskler, säger Mikael Damberg. Ja. Och det kan man väl tänka sig. Det är ju sant alltså så. Och, och i det här landet så är det ju enklaste sätt att få människor att säga nej till en miljon det är att upplysa om att alla andra också får en miljon. Mm. Det är ju så. Man får ta det här i delar helt enkelt. Annars kommer det aldrig att fungera. Det är helt säkert. Mm. Ja, konstigt. Danberga. Jag fick för mig också att det var någon som häromdagen då flaggade för att det skulle betydligt bli betydligt lättare att byta bank. Var det inte Vik, mamma? Jag tror det var det. Mm. Man kan säga att det här hindret mot att byta bank och de här kostnaderna som är påförs då om man löser lånen i förtid, alltså. De vill ju liksom ha betalt för den tid som inte har gått då, om man löser det där också. Hur kan den ens existera den möjligheten egentligen? Om man nu hävdar att det här ska vara någon form av marknad. Det är ju ett skämt alltså. Det är ett skämt, ett dåligt skämt dessutom. Ja, men det här kan man ju inte lösa liksom bara genom från en dag till en annan. Förändra hela systemet, men det går ju inte. Och så behåller befolkningen samma mindset. Det kommer bli kaos alltså. Det är som att berätta allting på en gång och, och de har inte en så det kommer ju bara rinna av. Det måste finnas ett tillräckligt utvecklat opinionsbildningsklimat i det här. Och nu är alltså tiden inne för att ja, så att säga kingsa for chingsa. Mm. Inte bara som vad som står för dörren i USA. För hur länge lyckas han sitta kvar egentligen i konstnärerna? Ja, men lite komiskt. Samtidigt, tycker jag nog. Mm. Det är en hel massa saker som händer och vi börjar väl smått som vanligt och vi hade lite speltorsk där i början. Men... Nu kommer nästa gäng här då och det handlar om Swishlistan och fem på Swishlistan åtalas. Ja. Ah. De misstänkt för att ha köpt kokain för tiotusentals kronor. Om bevisen visar sig hålla i tingsrätten kan polisen gå vidare och utreda fler namn på listan. Merparten av personerna på Swishlistan var enligt polisen partyknarkare. Fram, polis togs fram av polisen efter knarkrassan i Sundsvall förra vintern. Ja, listan innehåller namn och telefonnummer till hundratals Sundsvallsbor som misstänkt har köpt kokain av en av stans langare och betalat honom via Swish. Polisutredningarna efter knarkrassan har hittills koncentrerats på att försöka sätta fast langarna och gängen som styrt över narkotikamarknaden i stan. Och ja, Den är ju förgrenad över hela planeten också. Mm. Nu när rättegångarna mot gängen är klara går polisen vidare med att försöka sätta fast några av köparna på swishlistan. Ja. Det är konstigt det där. Är det någon som har tänkt på det där med pedofilgängen och så där? Det är ju såna här grupper eller kretsar. Är det liksom någon hel lojalitetspryl där man gratis sprider dem? De har inte ens betalt för de här bilderna alltså. Det kan det vara, tror Jag, mm. ja, jag vet inte. Det kanske är, är, är ideella grejer, det där. Ja. Eller kanske det inte är det. Nej, jag vet inte. Ja, de här barnen de köper för barnsmugglingsvis i alla fall. De kostar i alla fall pengar. Det är säkert. Ja. Det är ju konstigt. Mm. Jag menar, det är ju en gammal känd tradition det här med att pressa folk. Så där. Titta bara på. Ja. Sverker martin Lövs son där, Jonas skickade brev till Boman man bank. frågan om man ville ha bilderna från Spanien publicerade. Vad kan jag ha varit på de bilderna tror ni? Det är så att säga in-house. Sen den här jaktstugan hänger kvar i luften, som jag vet inte var. Ja, det är märkligt. Undrar vad de har gjort i den här jaktstugan egentligen? Mm. Det kan man ju undra. Och han nästle chefen nästan fick sparken på en gång. Bara för att han hade satt fötterna där alltså. Ja. Men, men, och så ja, hade betalat för allting och var inga konstigheter och sådär. Mm. Men de ville inte tala om på S. hur mycket de hade betalat. Nej, det kan ju bero på att det var kanske mycket och en dyrbar affärsupplevelse. Det var ju någon form av tillbehör eller tilläggstjänster också. Ja. Mm. Alltså de har ju inte ljugit alltså. Uh. Så är det ju. Mm. Ja, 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 ja. Trovärdigt förnekande. Det är en viktig grej i de här sammanhangen. Mm. Ja, det är vanliga Svensson som ibland tar kocka i alla fall. Merparten av dem är inte själv tungt kriminella, men blir polisen polisens ögon en del av problemet med gängen eller efter eftersom deras agerande anses göda den illegala narkotikamarknaden? Kan den här marknaden ens existera utan underrättelsetjänsternas samtycke? Naturligtvis inte. Det är ju löjligt att tro det. Ja, Ja. de fem på listan med för köp, innehav eller bruk av kokain. Ja. Mm. ja. Det kanske inte är så dumt i alla fall då med de här brottsprovokationshistorierna. i den meningen att men jag tror inte man ska ha det på brukarnivån där. Men det går ju inte att effektuera det med den djupa staten insyltad i allting. Det, då kommer man aldrig till rätta med det. Det måste man rensa ut och sen måste det nog faktiskt göras tillåtet att Proposera fram sånt där. Mm. Så är det också. Mm. Ja. Och fem är alltså åtalade. Nu. Vi skulle kunna frikoppla personal redan nu och plocka in 300 namn på listan på förhör, men vi vill vänta och se vad tingsrätten tycker om bevisningen innan vi går vidare. Det här kanske måste drivas till och har de en biträdande riksåklagare nu alltså. Mm. Kan det här vara förberett? Kan det vara Man vet ju inte. Ja, mm. som sagt. Det finns andra bevis också. Konversationer om narkotikaköp som några av dem ska ha haft med langaren. Om det här räcker till fällande domar är oklart, enligt jurister som jag har pratat med. Tidigare brukar det ibland krävas mer, som till exempel ett beslag av narkotika, för att sätta fast någon för brott och det kan väl vara rimligt. Ja. Men beviskraven skiljer sig, varje är är unikt. Ja, Men när det gäller barnpornografi där så, då måste det väl ändå vara rätt så lätt. Och det är inte så många som skickar bilder på i kuvert. Nej, det var förr det helt enkelt. Mm. Och Det kan alltså ta flera månader innan tingsrätten meddelar romarna. men sen kommer överprövningen och förmodligen av den här biträdande riksåklagaren. Det kommer lyftas ganska så snabbt mm. och snabbare än några månader behöver det inte gå. Nej. Dels är det mer bevisning som ska plockas in och Fler som ska försöka sopa igen spåren och ställa till det för sig. Mm. Konstigt. Ja. Det där är väldigt speciellt. Ja. Men det här måste alltså finnas en rättslig grund för vad som sker. Vi har ju inte riktigt ett rättssystem som är så där jävla hundra i alla lägen. Det kan man ju inte påstå. När. Det kan man ju inte säga. Och Birgitta Olsson som sagt. Hon, det kändes som att jag fick en dödsdom igen. Det var tydligen en följesång. Hon är då på en eh, tankesmedja i Washington för säkerhets skull. Och det är ju inte utan att man undrar lite om det här verkligen är. Ja, och där dyker Damberg upp och, och bredvid den här hyllning till Börje Salming och inställ Ja, mm åklagaren om förgiftningen i Söderhamn. Ja, det är ju, vi fått svar här och det kommer vi tillbaka till också. Det, och Det var ingen anledning att ändra rubricering eller brottsrubriceringen på det där ännu i alla fall. Sen flyttar de till en annan kommun. Vad är det här för tokigheter? Söderhamn, ja. Åker mm. man förbi det sitter en vigg där, men det var väl inte egentligen flygflottiljens huvudkärr. Det var väl J-35 mamma. draken. Ja. Uh -huh. Det där var ju konstigt också. Alltså. Mm. Och ja, om cancerfallen har att göra med vaccinen, ja. Mm. Man vet ju inte. Mm. Ja. Snackars Birgitta i alla fall. Mm. Eller kan det vara så här att det här har på länge? Folkbildningsprojektet alltså. Mm. Hon avgick ju där. Hon var inte så lastgammal. Men. Och det här med Republikanska föreningen, det var konstigt i tiden. Mm. Det kan man säga. Det kan man säga. Hur var det med den där härvan på Must? Saudi, vapenfabrikerna. De där grejerna. Han mm. där som att blev sker i Kina. Vapenmurster. Mm. Det här kan ha varit i säck innan det kom i sig. Om inte sen Nils Dackes fejder så ja. Konstigt, konstigt, konstigt. Och alla ska verkligen se det här med Tacke Karlsson. Ingen ska missa det. Alla tidningarna går ut med det jättehårt. Kremls talesperson Dimitri Pesko bekräftar nu alltså att Rysslands president Vladimir Putin har intervjuats av den amerikanska journalisten Tucker Carlson. Det här är alltså Dagens Nyheter då som tar upp det här. Intervjun ska genomföras på tisdagen igår alltså. Inled statliga, ryska statliga nyhetsbyrån TASS kommer den troligtvis att sändas på torsdagen. Tucker Carlson var, alltså, var tidigare programledare på amerikanska Fox News men tvingades bort från tv-kanalen i april förra året. Sedan dess har han, ja, det är ju Rupert Murdoch i bakgrunden, Särskilt, jag vet inte. Ja, Rupert Murdoch, och ja, Maxwell också. De känner varandra. Mm. Sedan dess har han sänt intervjuer på sitt konto, på X då, tidigare Twitter. Han har tidigare gästats av bland annat USAs före president Donald Trump. Blir det bara så här alltså? Helt utan planering. Det kan ju vara så. Ja... Det kan man faktiskt säga och ja, det ena ger ju det andra och Karolinska Institutet kände till brister i larmsystemet och världsunikt material blev förstört. då. Och, och DNs granskning visar att, att ett allvarligt fel med larmsystemet var känt för KI långt innan haveriet. Det är ju konstigt alltså. Ja, det är bara att gå in i katastrofmode sa man då en här som heter Mikael Rydén då, som är ja, professor på KI där. Mm. Ja, temperaturen skulle hålla minus 190 grader, låg skyhögt över en kritisk nivå. Ja, plus 22 var det i någon. Mm. Vad kan det där vara för någonting? jättekonstig kryotankarna ska klara av att hålla tillräcklig frystemperatur i upp till fyra dygn utan påfyllning. Ja. Totalt steg temperaturen över kritiska nivåer i 16 kryotankar på KI under julhelgen. Den automatiska påfyllningen av flytande kväve Han stå stilla i nästan fem dygn innan felet upptäcktes. Ja. Det är det absolut värsta han har varit med om som forskare, säger han. Ja. Han är själv knuten till avdelning för endokrinologi. endokrinologi Lär om kroppens hormonbildande organ. Mm. Är det där en slump, tro? Det är så billiga grejer de håller på med. Det där. Ja. Det kanske inte spelar någon roll. Jag vet inte. Eller också är det ju något annat. Alltså. Mm. Ja, väldigt, väldigt märkligt. Alla forskare och chefer på KI som DJ har, ta har talat med och undrar samma sak som Mikael. Varför stannar det plötsligt flödet av flytande kväve? Ja, oh, konstigt. Konstigt, konstigt. Mm. Systemet har vid ett flertal tillfällen låst och kräver då manuell återstart. Står i handlingarna där en besiktningsman listar flera fel och brister. Oh. Ja, det är klart att en jul är en jul alltså. Nu är det jul igen. Ja. Mm. Vet man ens vad det här kostar? Eller är, är, påverkar det Karolinska Institutets balansräkning? i tillgångarna rubbade på något vis? Eller hur är det här egentligen? De immaterialrättsliga tillgångarna. Ja. Deras bokförda värde måste ju förändras. Man kan säga att de sjunker med stigande temperaturen eller kryotankar verkar det som. Mm. Ja, faktiskt. Ja, leverantören Nordomatic vill inte ställa upp på en intervju men skriver ett mejl till DN att de inte upptäckte några fel som skett under julhelgen. Ja, alla larm har gått iväg, så då ska vi väl inte uttala oss vidare i nuläget, utan avvaktar utredningar som nu görs. Vi samarbetar fullt ut med utredarna, skriver Pedram Fard, försäljningschef på Nordmatic. Ja. Mm. ja, det är ju speciellt alltså. Mm. Avdelningschefen, professor Eva Hellström Lindberg, uppskattar den totala notan för det förstörda materialet till uppemot en halv miljard kronor. Fast det är ju ingenting karolinska sammanhang. Får... Ringa till hon Svenonius för fan liksom. Uh -huh. Det är kaffepengar för henne och hennes man. Mm. Uh -huh. Uh -huh. Det handlar om kostnader för insamling men också för att återskapa material och uteblivna intäkter framöver. Uh -huh. Konstigt. Väldigt många forskare på olika nivåer är drabbade, säger Eva Hellström Lindberg. Hon har polisanmält händelsen och betonar att flera olika externa bolag är inblandade för att systemet med kryotankarna ska fungera. Det handlar om den oerhörda omfattningen av skadan och det är komplicerat att utreda vem som bär ansvaret, säger hon. Mm. Ja, jag vet inte. Ja. Det är väl ingen risk att någon försöker tjäna pengar på det här nu då? Nej, kanske inte. Samtidigt som man kanske har en massa saker där i som. Ja, vem vet alltså? Man har ju tydligen, hade ju tydligen labb i Kina på något vis som man kunde åka ner och hämta innan pandemin. Mm. Men när det gäller Investor och familjen Wallenberg så är det ju alltså en oerhört konstig fråga eller speciell fråga. Hur länge har det nuvarande garnityret. Haft vassa taggar på insidan av halsbandet. Det är en riktigt märklig fråga och det har med locket med pyramiden att göra. Locket på pyramiden, locket på pyramiden, ja. Mm. För att det inte ska bli massa nya fräsiga spetsar. Ja... Och det går inte att utesluta en extern påverkan på systemet, exempelvis i form av en hackerattack. Ja. Kanske i Ryssland då? Vår svurna fiende. Ja. Men enligt Matti Selberg, gamle kändis, han som ser ut att ha en, ja, lite fäbless för förbjudna substanser. Mm. Sällberg, det är Sällberg, dekan och KI talesperson i ärendet. Händelsevis finns det ingenting som tyder på yttre påverkan. Man ska ju aldrig säga aldrig, men än så länge finns det inget som tyder på det i alla fall, säger han. Eh, trots de återkommande problemen med larmsystemet, att frysa tidigare havererat, så finns ingen fungerande jourverksamhet som bevakar frysutrymmet på Neo utanför ordinarie arbete. Man kan ju tycka annars, om det kan uppstå skada så där på en halv miljard, så kan man, inte vet jag. Ja, vem är, är det? försäkrat eller hur är det där? Ja. Konstigt. Mm. Enligt Matti Sällberg var det KIs fastighetsavdelning som godkände fortsatt samordning av larmsystemen, användning av landsystemet höst 23. Alltså. Mm. Och, och man ska få fått beskedet att eh, bristen av åtgärdade. Ja. Konstigt det där. Tror, är det någon som tror att det här är planerat? Eller snarare i den här församlingen så ställer vi nog enklast frågan. Så är det någon som tror att det inte är planerat? Mm. Det är KI. Det är samma gamla vanliga och det är matte. Alltså. Ja, hårdast drabbat institutioner för medicin i Huddinge medhå och forskare inom hematologi, endokrinologi och kardiologi. Alltså mycket stor mängd och oersättligt forskningsmaterial med prover, celllinjer och biomaterial som samlas in under decennier. Har professor Petter Höglund, prefekt på med och sagt i ett pressmeddelande. Hematologerna har förlorat mest material, bland annat prover som sparas under lång tid för att studera blodcancer. Ja, jag vet inte. Kanske blir någon tur där, är heliga Birgittas ära kanske. Jag vet inte. Oh. även forskare på institutioner för biovetenskaper och näringslära. Bion har förlorat material. Här bedrivs forskning bland annat molekylärt åldrande och cancerbiologi. Oh. Tänk om det redan finns lösningar och det här som är i frisarna är något annat. Kan det vara så? Vi vet ju inte det, men ja. ja. Är allt forskningsmaterial insamlat med givarnas samtycke? Ja. Etisk försvarbar forskning? Naturligtvis. Är det storstädning? Ja, det kan man fråga sig alltså. Det är otur alltihopa. Ja. Och, och ja, vad det här är för någonting? Ännu mer det är ju flera artiklar idag Det är ju uppenbart att folk ska ju dra sin uppmärksamhet fokus, ska dras till det här. Djävulens mm. kemist, vad är det för lökar? Satt några av dem där i nobelkommittéer och sådär. fick några nobelpriset kanske till och med rent utav? Uh. Gjorde de några andra hyss som inte var så där helt uh, humanistiskt stormaktiga kanske? Eller har de nästan bara gjort sådana saker? Ja, det verkar inte så bra. Hur har det kommit så att det har gått loss då? Eller gått fritt, gått klart, gått i land? Uh. Hur kommer det så egentligen? Det vet man ju inte. Mm. Ja. Och när omfattningen av skadan blev uppenbar får de anställda för flera av dem öppet i gråt enligt uppgifter i DN. Ja. En total katastrof säger Matti. Mm. Ja. Matti har sagt att det uteslutande handlar om forskningsprover som gått förlorade och inte prover från patienter under pågående utredningar. Men det gillar nog. Mm. Hur är det där då egentligen tror mm. Har de samlat in så här? Hur är det med de här fertilitetsklinikerna? Ja. Där var det liksom lite åt alla möjliga håll. Eller var det inte så? Jo, det var nog det faktiskt. Vad konstigt. Mm. I kryotankarna på Karolinska fanns antingen patientprover eller celler. Då. Det förstnämnda kommer ursprungligen från patienten där en del av provet analyseras i samband med den utredning patienten genomgår. Medan den andra delen av patienten godkänner det för att vara sin så kallad biobanka så alltså, men bara då det vill säga prover som kan användas för senare forskning. På så sätt har man under flera decennier byggt upp stora samlingar med hundratusentals prover som visar sig vara ovärdeliga för den biomedicinska forskningen. Inte bara på Karolinska institutet också, utan också som en nationell resurs. Den nationella resursen ligger alltså i enskilda nyttomaximeringsintressens sfär av bestämmande. Ja, vad konstigt. Det blir en nationell resurs. Hur mycket av ett land ska någon få äga och på vilket sätt? Kontrollera och så vidare. Och vad är rimligt? Mm. Det här gjorde ju inte enskilda det är jättebra. Och om man ska bara ta den mest simpla grejen så är det väl någon underleverantör som har strulat till det då. Då mm. tjänar den kan skära ner lite. Ja. Det där är ju underligt alltså. Mm. Det finns också rör med celler av olika slag som forskarna fått av andra forskare eller köpt från företag. Ja, exempelvis har det icke vinstdrivande konsortiet ATCC fler än 4000 olika sorters celllinjer i sin katalog med celler från alla möjliga sorters vävnader och arter som går att beställa. Kostnaden för att rör med sådana standardceller ligger på några tusenlappar. Och forskaren däremot behöver sälla från mer avancerade så exempelvis stamceller, kan priset landa på tiotusentals kronor. Eftersom cellerna kan odlas räcker det oftast länge förutsatt att de hålls nedfrysta. Mm. Ja. ja, de uppskattar alltså till en halv miljard. Ja. Mm. Och den största förlusten är inte pengarna utan ligger på det personliga och intellektuella planet. Mm. Enligt forskarkarriärer enskilda forskarkarriärer har blivit förstörda och forskningsprojekt har gått i graven. Den kanske största förlusten av dem alla är att alla de potentiella upptäckter som gömde sig där i frystankarna på Karolinska kanske en framtida behandling av någon slag till en svårt sjuk grupp patienter. Det kommer vi aldrig få veta. Jo, det kommer vi få veta. Det kommer vi få veta. Mm. Men vad är det för något här här? Ja. Det är ett inspel. Det är någonting vi ska börja bli medvetna om existerar. Det är någonting som har gjorts som inte alls är till samhällets bästa eller för samhällets bästa skull. Nä. Det är något annat. Det är något annat. Mm. Ja, och som sagt, åklagaren om förgiftningen i Söderhamn. är ju konstigt alltså. Ja, vad kan det där vara för något? Kan det vara någonting som har med sånt som förvarade stankarna på Karolinska att göra till exempel? Men inte skulle väl de hålla på och odla? Biostridsmedel och, och sådär? Mm. Stridsmedel för biologisk krigföring. Skulle de verkligen göra det? Så fräckt vansinnigt. Det är jag inte säker på att de skulle våga. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Och det är förundersökningssekretess alltså. Förundersökning om mord. Alltså det finns ingen anledning att ändra på rubriceringen. Mm. Mm. I det fallet så måste det i alla fall vara på det viset att det är ett rätt så begränsat antal möjliga leverantörer till det här oskicket. Vad det nu visar sig vara om det är så. Mm. Ja. Det här är konstigt. Och Ja, Tucker Carlson där. Alla ska fokusera på det här alltså. Mm. Men vad är det som kan komma fram då? jag har ju redan talat om vad det är som ska komma fram då. Ja, och tänk om det kommer fram? Då kan man väl säga så här då, om vi ska ta Tucker Karlsson på orden och Vladimir Putin på orden samtidigt. Mm. Då kommer det ju visas en helt annan bild än vad svenska medier har förmedlat. Man kan säga att det finns rätt så många människor i Sverige inom statlig och offentlig förvaltning som har tagit ställning på ett sätt som inte på minsta vis kan uttryckas vara till samhällets fromma. Är de lämpliga? För fortsatt verksamhet överhuvudtaget? Nej, det är de inte. Vad gör han? Strömmer, Gunnar. Vad ja. ja, gör du under Gunnar? Ja. Han bygger fängelser, allt vad det går. Ja, säger han i alla fall. Ja. Eller som någon som ska göra båtar också Tänk om båten åker på internationellt vatten och helt plötsligt så kommer ja, bara någon på att nej, den ska åka hit nu. Mm. för Vi har ju gjort så att vi åtalar folk från andra länder för grejer de har gjort i andra länder. Lite hur som helst där. Ja. Möjligen skulle det kunna översättas på något vis. Ja. Möjligen så skulle du kunna göra det. Undra om alla de här influenserna som kommer varje år, om de verkligen är någonting annat än vad vi tror kanske det är. Ja. Kanske nästan alla de här grejerna under hela. Ja. Tänk om alla de här epidemierna och pandemierna har varit konstruerade. Ja, man var ju ganska tidigt på senapsgasen ändå, det får man ju säga. Och kemin där. Och... Man drog sig ju inte för att stoppa kola i kolan, eller jag säger mm. Substansen i drickan i alla fall. Ja, så. Och sen stoppar man cola i kolla då och man stoppar i näsan i ansiktet. Ja, <laughs> dubbel bemärkelse med andra ord. Och den ryska mediacirkusen som uppstår kring Dacke Karlsson Så ja. Han verkar populär i Ryssland alltså. Han har ju rätt många följare på Twitter, och X då. Ja, uh, typ 80 miljoner stycken eller så där. Mm. Ja, vad ska man säga? Spännande. Mm. Och eftersom Kreml är strategisk partner med Peking där. Det blir ju några tittare på en sån där, det kan man ju vara rätt säker på. ja Det kan man vara rätt säker på. Sen blir det nästan löjligt. Det blir helt fel alltså. För är det fel i den ändan och, och Ryssland inte har de här ambitionerna eller det som framförs i västerländska medier är helt fel och lögnaktigt. Och, och då får de väl säga då att Vladimir Putin är en notorisk lögnare och, och, och likaså Tackar Carlsson. Men det blir inte lite fånigt när och om då hela den kinesiska befolkningen och den ryska befolkningen och den indiska befolkningen och ja, nästan alla andra befolkningar utom den svenska anser att äh, det där är verkligheten som de beskriver Vladimir Putin och Dacke Och Vi svenskar kan ju vara lite stolta över att han är just Dacke Carlsson. Det är ju som svenskt liksom. Ja, fast han hette ju Oliver Karlsson från början, men han var ju ute åt andra hållet. Liksom. han åkte ju inte österut på livet, han åkte ju västerut alltså från Gotland och till USA. För att hålla på med den här typen av verksamhet också då, opinionsbildning. Fast den kanske var lite mera dunkel eller av dunkel natur, den opinionsbildningen. Kanske inte lika ja, som vi tog upp det där med makarna Rosenberg i uppkomsten och uppkomsten av det kalla kriget och så vidare. Jo, han snart ska intervjua Putin. Han ja, kanske redan har gjort det, enligt Kreml i alla fall. Mm. Ja, ja, vi får se. Men eh, det är inte så litet som man tänker sig alltså. Och i USA så, så är det ju väldigt konstigt och då uh, har den här uh, Ja, hon är ju duktig tycker jag alltså faktiskt. Men, men jag vet inte varför hon måste hålla på och det kanske är en medicinsk fråga. alltså mm. Jag vet inte Stina. Mm. och Det här med, med Donald Trump i USA. Är det demokratiskt att förbjuda Donald Trump? då Man har ju någon, något case som ska upp där. i det Mm. Ja. Nu får man ju visst överseende med att det inte liksom är, så såg inte förutsättningarna ut lite grann för att, eh, ja, han är ju inte fälld för insurrection alltså och han sa till upprorsmakarna att, eh, ja, de var, de var ju från kollektiv det visste ju naturligtvis man om då eftersom man, det, det blev ju insurrection när man skulle fastställa så att säga valresultatet från den djupa statens sida och därför var man tvungen att göra den här grejen så skulle man sätta Donald Trump på den. Ja. Han sa till upprorsmakarna från under. Det känns kollektivt att de lugnt och stilla skulle lämna platsen och gå hem. Alltså för de, man måste ha fred, alltså vi måste ha fred. Och han visste ju exakt vad han gjorde i det här. Det är liksom ingen, disk, ingen diskussion som det. Så, så ja, han gjorde det för att motverka den djupa staten. Och det är precis som det, allt det här med Joe Biden, det är precis samma tema hela tiden om man säger som så. Då. Ja, och eh, ja, nej, låt gå för det i alla fall. Det ska ju folkbildas så då får man ju så att säga runda hörnen mellan varven också. Då, då. Eller runda till-hörnen. Mm. Donald Trump leder opinionsundersökningarna inför amerikanska valet i höst och ändå kan nio domare i veckan fatta ett beslut som förbjuder politikerna att kandidera. Är det rätt? Stina Oskarsson resonerar sig fram till ett svar på den frågan. Är det demokratiskt att förbjuda Donald Trump? Det, det, det finns ingen, ingen omständighet till sak i sak, i det kan inte bli så, men det måste se ut så här. nu mm. och, och som sagt, hur, hur blir det då om han inte har så att säga, ja, straff, straffrättslig immunitet här? Mm. Vad händer med alla andra presidenter? Är det det som är syftet kanske rent utav bakom det här? Nu kan inte Stina Oscarsson för hon verkar så klok faktiskt, att hon måste nog veta det, men hon gör vad hon ska alltså i det här läget nu. Fråga alltså. Ja, om jag fattar det rätt så skulle det kunna bli så att Högsta domstolen i USA förbjuder Donald Trump att ställa upp i valet. Vad tänker du om det? Är det rätt? Personligen har jag ingen åsikt om Trump, men är intresserad av principfrågan. Och Stina svarar så här. Ja, det stämmer och, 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 och vad jag vet ska frågan upp till förhandling redan den här veckan. Det blir rätt dramatiskt och speciellt för Black Obama och Hillary Clinton och hela gänget. Alltså, bakgrunden är att det hela 32 delstater pågår processer där man med stöd i det 14e tillägget konstitutionen hävdar att Trump efter händelserna den 6 januari 2021 är diskvalificerad för att kandidera till president. Han var ju president den 6 januari 2021 så redan där är det ju liksom, ja, han gjorde uppror alltså mot sig själv. Mm. Åtminstone om man läser lagen bokstav, Det paradoxala här är dock att det är de hårdast bokstavstroende domarna, det som Trump själv tillsatt, som troligtvis också helst vill se honom som president. Men frågan är om ens de liberala gläds åt att den lagliga möjligheten att stoppa honom plötsligt ges. Det är inte självklart. För vad skulle det hända? Eller vad skulle ett sådant här beslut kunna innebära? Om nio jurister i Washington om, och det behövs bara fem att fem av dem röstar ja, skulle stoppa den ledande kandidaten från ens ställa upp i valet. Hur demokratiskt blir det då? alltså? Och Med tanke på kraften i Trumps supporterskara befarar jag att det skulle kunna leda till våldsamma upplopp, nästan inbördeskrig. Det ja. kanske är därför som den djupa staten tänker ställa till de här med afaiter och, och så vidare. Mm. Och BLM och allt vad det är. Ja, och naturligtvis OBT, ja, vad de heter. Mm. Ja, Ytterst, tänker jag, eh, handlar den här frågan om ifall man inom ramen för demokratin ska ha möjlighet att avskaffa demokratin. Om det är av majoritetens vilja. Eller om man med lagens hjälp ska förhindra det. Konstitutionen ska skydda eviga värden från populismens tillfälliga majoriteter. Mm, det kan man tänka på nu. Det kan man tänka på nu. Och, och jag hade önskat att jag hade kunnat svara ja, självklart. När det är när allting skakar och man måste hålla fast vid det samhällskontrakt förfäderna skrev och som man förbundit sig att leva under. Att det är nu man måste förmå att hålla rätt och fel åtskilt från de potentiella kortsiktiga konsekvenserna. Syftet med den aktuella skrivningen i den amerikanska konstitutionen är ju att skydda eviga värden från populismens tillfälliga majoriteter. Att skydda folket genom att diskvalificera upprorsmakare som visat sig vara redo att med våld ta makten för att leda landet. Och, och där kommer ju frågan, är det det Donald Trump har gjort? Alltså? Men det visar ju de här riksrättsförfarandena då, att det har han ju inte gjort. Dessutom. Mm. Men på samma sätt som jag tvivlade tvivlar på om journalistiken alltid ska driva idén om konsekvensneutralitet till sin yttersta gräns, tvivlar jag på om det rätta den här gången är detsamma som det man bör göra. Hur vad kommer demokratin att vara värd för dem som ser sin kandidat förhindras att ställa upp i valet? En fällande dom mot Trump skulle ju kunna skapa ett prejudikat för framtiden, ja det skulle man ju kunna säga, men om man ändå inte är fälld för det så kanske inte det spelar så stor roll. Så här finns ju liksom en tidsfaktor att spela lite mer. När vill man ha en viss given effekt? Och om nu Tucker Karlsson ska eller ja, köra upp den där på torsdag. Det blir ju en fredag och minnas det här, det är helt säkert. Så alltså, då måste jag ha förstärkning. Ja. Då kommer experten på Helia Birgittas liv och leverne och Micke Danbergs. Ja, var ju med i bildrutan också, på göteborgska. Mm. Ja, det finns också en aspekt till av frågan som jag finner relevant och det är tanken på att en eventuellt fällande dom mot Trump skulle kunna vara, ja, skapa ett prejudikat, alltså själva idén alltså. Och att man med stöd i konstitutionen skulle kunna förhindra en medlemsmotståndare att kandidera till president. Ja, det där är ju lite känsligt. Håller det här verkligen? Då? Håller konstitutionen, tro? Mm. Eller kanske måste in någon part för att korrigera konstitutionen. Det måste i så fall vara den part som är satt att skydda konstitutionen. Och oaktat parten då, så måste det ändå vara så att Den part som är satt att skydda konstitutionen måste få säga sitt i det här. Och vem vet, den parten kanske redan har sagt sitt. Det får man ju faktiskt acceptera också. Ja, det är ju lite konstigt kanske, eller inte. Nej. I synnerhet som skrivningen i konstitutionen inte närmare definierar vad ett uppror mot staten innebär. Ja. Ah. Om det finns en stat i staten, då, vad händer då? Att händelserna den 6 januari 2021 kan betraktas som ett uppror är nog otvetydigt för de flesta idag. I alla fall här i Sverige och för Trumps motståndare inom parentes. Men hon vet inte vad hon håller på med. Det gör hon inte. Men det gör hon faktiskt. Det är helt säkert. Och jag... jag ja, som sagt. Jag kommer till bilden. Jag fattar inte vad det där ska vara bra för. Alltså. Men absolut alltså. Jag aktar mig noga för att säga vad som annars skulle spontant komma i munnen. Men det kan jag säga också. Jag är... skulle inte... för fan vad jag skulle känna mig dum om jag... Tungan slant alltså. Mm. Jag tror sålunda att det bästa vore att domstolen tydligt klargjorde att det med stöd i konstitutionen skulle kunna förhindra Trump att kandidera. Mm. Men att man väljer att låta bli alltså. Mm. Att man i förtroende lämnar över beslutet om vem man vill ha som president till folket, väl medvetna om att även denna väg innebär stora risker. Och Det här, måste ju till, det här resonemanget måste ju till och med en riktig Trump-motståndare eller en svensk socialdemokrat eller svensk eh, sverigedemokrat eller, de måste ju kunna köpa det här. Mm. har ja, inte skriker lugna när det den djupa staten hans folkbilden... Eller hans folkbildningsinsatser. De inskränker sig till att skrika att det är invandrarnas fel. Är invandrarnas fel. Han har inte sagt så mycket om varken bankerna eller anledning till migrationsrörelserna eller till ja, den ekonomiska utvecklingen. Eller... Nej. Så jag vet inte. Jo, det gör jag. Det här blir fantastiskt alltså. Ja. Och det är mixigt värre alltså. Nu måste man tala ur skägget om LKAB påstår Peter Wennblad i Svenskan idag. Och, och ja. Jättekonstig så När... Ja det har allt mixat alltså. inne och... och det har med grönt stål att göra sån grejer. Mm. Mix fick tag i det där med Parmascan till slut alltså. alltså. jag kan inte släppa det där att Mix ska göra någonting alltså på riktigt. Det har att göra inte med, med grisstilen, det är inte på riktigt någonting. Alltså, det är konstigt, alltså, mm. järnsvampar och grejer. Ja, ja. Det är konstigt, det blir inte riktigt bra alltså. Nej. Är... Och här har vi en, så att säga liten, eh, inte så liten heller, men en rejäl Eh, bro in på det alltså. När till och med SVTs humorprogram ger sig in i diskussionen om det gröna stålet, det har Almix gröna stål alltså. Ja, är det kanske dags för, dags för regeringen också att göra det? Ni måste tala ur skägget om LKAB alltså. Eh, och I bästa fall blir LKAB mer lönsamt, men i så fall till en väldigt hög investeringskostnad. I värsta fall gör företaget den i särklass sämsta affären i Sveriges historia. Blir det inte det gröna stålet den succé som bolagsledningen ställt in sig på, kommer Sveriges skattebetalare att få betala för en exempellös kapitalförstöring. ja Men vad fan då? Det är väl som med batterifabriker och annat som Mixis. Men, men jag har känsla av att Mixis på sluttampen kommer att växa en smula. Alltså, jag är nämligen jävligt nära från det här permascand till en fabrik. Superfosfatfabriken i Ljungaverk och dessutom är det så jävla tokigt förstår ni, att permascand ligger på samma ja, markyta som den mm, som gjorde Membran till. Blygasarmotorer alltså. Mm. Just det, är den där som sprang i luften. Mm. Tungvattnet tillverkades alltså tvärs över elven bara det. Kan det vara 150 meter kanske just där? Ja, give or take då. Det är, det är i alla fall inte en kilometer, som man kan säga, men, och det är nog inte fan 500 meter heller. Jag vet inte, där, någonstans M mellan 0 och 500 meter. <laughs> jag vet inte exakt. Men det är inte så långt. Mm. Där ska han göra någonting nu. Mm. Mm. Ja, han kanske gör ett hotell eller kanske han ska gräva upp något där. Jag vet man inte. Liksom, det, någon kan jag ha tänkt på tanken att man skulle bygga något där ovanpå snabbt som fan liksom. Mm. Och det var ju inte en enda del och alla, alla forskningsresultat och allting det försvann ju bara därifrån. Det var ju konstigt. Mm. Och att ingen sa till svenskarna att de inte skulle sälja tungvatten till Japan och Tyskland. Som började med sin 39. 1939. Mm. Ja, det är ju konstigt. Ja mm. Det här var konstigt. Så sammanfattar i alla fall tidningen Affärsvärlden sin analys av den statliga gruvjätten LKAB. Det här. En jätte är det nämligen i Kiruna och det bryts 80 av all järnmalm i EU. 2022 motsvarar LKABs omsättning 0,8 av Sveriges BNP. Året före utgjorde vinstutdelningen till staten 1% av hela statsbudgeten. Ja. Företagets framtidsplaner känner de flesta nog till vid det här laget. Produktionen ska ställas om från järnmalmspellets till fossilfri järnsvamp som i sin tur kan användas för att tillverka klimatneutralt stål. Det är inte Lurium 3000 det här inte. Nej. Ja, men några några måste det ju finnas i alla fall. Eller? Jag vet inte det. Men, men ja. Projektet kräver att bolaget investerar hundratals hundratals miljarder kronor och en aldrig tidigare skådad utbyggnad av elproduktion i hela Sverige. Dessutom intakt en takt som saknar motstycke. Men det där kan det ju finnas en poäng till alltså. Det kan det ju vara faktiskt, det här med att vi måste ha upp elproduktion. men det kan ju vara att vi måste ta bort annan elproduktion kanske som inte är så där riktigt miljövänlig. Det handlar väl om kanske, om de här... och det är väl i samma trakter då de här brukar finnas. Ja... Uh. Ja, antalet stora kraftverk söder om Stockholm, det får ju se som lite begränsat. Det har ju med fallhöjder att göra det där liksom. Mm. Fallhöjderna i Skåne är sådär alltså. Mm. Så är det ju. Men det kanske inte är så bra för miljön och kanske inte är så bra för Östersjön. Det är inte ens bra för Skåne med de här dammarna ja, som vuxit upp. Nej, det är det ju inte det. Det är det där vara näringstillförseln för Östersjöns metabolism mm. sker. Ja, det är konstigt. Ja, ja. och det här ska ske i en takt som saknar motstycke. Ja, men det kanske är så att vi måste rädda Östersjön snabbt också. Det kan man ju tänka på. Och, och som sagt djungan är inte det sämsta stället ur det perspektivet heller, lustigt nog. Eh, naturligtvis är det så. Men, ja. Det är som man brukar säga en så kallad utmaning som allt fler börjar tvivla på. Häromdagen hade till och med SVTs humorprogram Svenska nyheter ett långt inslag där programledaren eh, Messia Hallberg häcklade bristen på verklighetsförhandlingar Jag var tvungen att slå upp det. Alltså. Jag hade ingen aning om när de redan stod uppe. Han, han, dessutom var han på Grammisgalan och då kom jag att tänka på en släkting till mig som också var på Grammisgalan en gång. Så det var ju lite konstigt. Ja Affärsvärlden dissekerar dock LKABs strategi med största seriositet, men har lika svårt som Svenska Nyheter att få ihop både kalkyler och tidplaner. Det är fåtal lönsamhetsberäkningar som företaget inte hemlighållet bygger på att elpriset förblir lågt alltså, och allt mer pekar på att det är ett orealistiskt antagande. Eh, ja, så där, att det här skulle fungera med tillräckligt mycket energi, det är väl kanske inte så svårt att tänka sig, men som sagt då får man energin komma på ett annat vis, tror jag. Men det kommer inte vara någon nyhet då i anslutning till djungelverk, vågar jag påstå. Det har funnits i trakterna förr, i alla fall i någon liten skala. allt mer pekar på att det är ett orealistiskt antagande. Bara de senaste veckorna har till exempel myndigheten Svenska Kraftnät, eh, ja, Forskningsinstitutet Energiforsk och tankesmedjan Skandinaviska policyinstitutet presenterat analyser av framtidens elpriser. De pekar alla i varierande grad på att LKABs omställning i sig kommer att driva upp elpriserna i allmänhet och i norra Sverige i synnerhet. Och om företaget genomför sina planer kommer norrlänningarna i nära framtid ha de dyra kilowattimmarna i hela Sverige. Eh, dessutom riskerar elpriset att stiga kraftigt i våra grannländer eftersom gruvbolagets elhunger knappast kan mättas eh, med inhemsk produktion. Där får man väl säga att det är väl en, ett klockrent motiv alltså, eller en momentskapare för motiv. Alltså. Mm. Det är ju självklart. Alla kommer gå med på att ha SMR -er. utan vidare. Ja, jag undrar om inte de här vindsnurrorna spelar en roll i de här sammanhangen. Ja... Att Skandinaviska Policys Instituts rapport beskriver nationalekonom David, David Sudén träffande lkb strategi som myopisk, det vill säga närsynt när företaget beslutar om det man själv kallar den största omställningen i sin 130-åriga historia tycks man ha bortsett från sin egen inverkan på elpriset och, och hur det i sin tur påverkar sannolikheten för att vägvalet leder mot katastrof såväl för företaget som för skattebetalarna. En risk som enligt Affärsvärldens analytiker är så stor att ägaren måste agera, det vill säga regeringen. Rimligtvis borde Finansdepartementet göra någon slags heltäckande lönsamhetsstudie, skriver tidningen och tillägga att en sån dessutom behöver ha ett helhetsperspektiv och inte bara innefatta effekterna för LKAB. Det är samma krav som framfördes i denna tidning för snart ett år sedan och dessförinnan av Riksrevisionen. Men någon självständig bedömning från Finansdepartementet av LKAB och hela Sveriges högriskprojekt har fortfarande inte synts till. Nej, Och så jag har allt Mix i faggorna hela tiden också. Det är ju konstigt. Ja... Jättekonstigt. Ingen vet hur regeringen tänker sig att staten ska hantera de enorma samhällskonsekvenser bolagets stegvis kommer att få. Eller för den delen hur man ser på den överhängande risken att allt havererar på grund av att LKAB inte får miljötillstånd att öppna en ny gruva i Kiruna när järnmalmen tar slut i det nuvarande. Den talande tystnaden behöver regeringen bryta. Den måste också delta i diskussionen som mina till och med Messia Halberg har gett sig in i. Mm. Ja, det här är lite speciellt alltså. Måste jag säga. Ja. Man vet ju inte. Det kanske är allt bara precis som det ska och det finns ingen planering bakom någonting i de här sammanhangen. Mm. Och så tar vi lite lytisk komik då faktiskt. Nikki Haley där. och hennes teatervurm och, och så. Men hon ger inte upp. Alltså. Hon kämpar på. Och, och Ja, vad ska man säga? Nej, ja, jag vet inte hur det är med Magdalena. Men jag, jag tror i alla fall att hon håller sig eh, trogen några saker. Det jag är jag rätt säker på. Så, och det är värt något också. Sådär. Men Nicky Haley eh, är eh, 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 mera eh, fladdrig. <laughs> sådär alltså. Mm. Och, och, men det är lite roligt sådär och nu är det bortom uppenbart och jävligt löjeväckande alltså. Primärvalet i Nevada vilket pinsamt resultat för republikaner Nikki Haley som är den enda politikern som fortfarande försöker utmana Donald Trump om presidentkandidaturen. Nikki Haley fick faktiskt färre röster än alternativet. Ingen av de här kandidaterna som är en ruta man kan kryssa i för att visa sitt missnöje med de som ställer upp. Hon fick färre alltså, röster än de här. Ingen av de här kandidaterna alltså. Ja... Donald Trump ställde inte upp i primärvalet, som i var enda av symbolisk betydelse. utan Istället utses Republikanernas kandidater i delstaten via ett nomineringsmöte som håll på hålls på torsdag, där Trump väntas vinna stort. Ja, Nikki Haley vann ju inte i alla fall. Det var ju... Hon fick ju fler röster på att ja, ingen av dem som ställde upp. Ja. <håll> Ja, det, det är konstigt alltså. Mm. Missnöjd med de som ställer upp. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju ganska tydligt tycker jag. Men det är klart att det är sverige i Sverige alltså. Och USA är på väg att överge Ukraina och inget nytt stöd står på lut alltså. Mm. Ja, vad är det som händer i Ukraina? Vet vi det egentligen? eller? Det är jättekonstigt alltså. Mm-mm. Märkligt, märkligt, märkligt det här. En potentiell lösning för att kunna ge pengar till Ukraina nu alltså. Åh. Det är de här 60 miljarder dollarna. Ja. Mm. Och man kan då dela upp i migrationen och Ukraina stödet. Men Trump och hans allierade har tidigare uttryckt att stöd för Ryssland, stöd för Ryssland snarare än för Ukraina. Ja, det är konstigt. Mm. Och nu är Tacke Karlsson i Ryssland. Ja, jag vet inte. Mm. Och, och, och Trump har ju sagt att han skulle kunna få stopp på kriget på 24 timmar. Mm. Och I en intervju i september sa Trump att han uppskattade beröm från Putin om saken. Det förefaller oklart om tillräckligt många republikaner representanter som vågar gå emot sin ledare nu och rösta för något stöd alls. Om Trump inte vill ha det. I så fall är ett nytt stödpaket till Ukraina från kongressen uteslutet. Mm. Och nu försöker de sopa igen allting. Och så åker de fast på stödpatrullen. Ja. Och Socialstyrelsens generaldirektör lämnar sin post här. Olivia mm. Ja, Hennes uppdrag hade kunnat förlängas ytterligare tre år, men nu har regeringen annonserat ut tjänsten. Ja, men de kanske behöver en riktig jävla ledarskapsutvecklare där alltså. Mm, styrelsen för det sociala här i Sverige. Ja. Det är vad det är. Karlavägen 100. Garnisonen. Sveriges Television. Ja. Ja det är lite Udda, faktiskt. Ja. Jocke Körling kom med en rätt så otrevlig idé. Faktiskt angående den här historien i Söderhamn. Mm. Ska vi slå vad om att Söderhamn kommer hamna i ett pedofilsammanhang? Det är jag säker på. Mm. det är Mm. Mm. Jag är rätt säker på att rätt många statstjänstemän i Sverige kommer att sitta jävligt dåligt till snart också. Mm. Men eh, eftersom vi har så mycket institutionaliserad korruption så varför inte Norwich då Det har vi ju inte. Vi har ju inga referensprover på det. Äh. Ja, vem vet? Jag vet inte och, och jag tror inte Jocke vet det heller, men jag, jag är. Det skulle ju kunna vara för jävla dråpligt alltså, fast alltså, jävligt sorgligt också eftersom det blev som det blev. Mm. Men hur i helvete hamnar det där? Var det Ryssland som la dit det då eller? För vi har ju inte det i Sverige. Vi får ju inte ha det här. Mm. Jag håller öppet för hypotesen alltså, inte annat. Nej. Jaha, och inte omöjligt vad jag gjort fel igen. Denna konstiga, Detta konstiga sätt att uttrycka sig gäller alltså stämnings, att stämningsläget i svensk ekonomi förbättras och enligt Konjunkturinstitutet och deras undersökningar. Men det finns ett orosmoln. Matpriserna fortsätter uppåt när KIs prognos säger tvärtom. Det är oväntat i förhållande till vår prognos. Vi räknar inte med den här uppgången, säger Erik Lantz, nationalekonom på KI. Hur många arbetslösa nationalekonomer som har skitit i att ta hänsyn till vad pengar är för någonting och vilka implicita effekter det för med sig, det orkar jag inte ens fundera på. Men de kommer vara ungefär lika eftertraktade som professorer i planekonomi, alltså. Efter Warszawapaktens fall alltså. Mm. Så och, och ja, fantastiskt alltså. Och det här kan ju alltså inte alls bero på att prishöjning och inflation inte är samma sak överhuvudtaget. Och, och det är ju faktiskt så att det är ju inte ens möjligt. De har ju inte med varandra att göra alltså. Men, Men ändå uttrycker man det som samma sak. Det ser nämligen väldigt oklart ut i de här merpengarna som strömmar in i ekonomin hur exakt det går till mekaniskt när de trycker upp priserna. När fler pengar så att säga konkurrerar då, drar man till med då. Ja. Om man beskriver värde på samma eller samma varumängd. Och ja. Det blir så. Då, då känner alla handlarna att de höjer priserna. Det, det måste ju vara så alltså. Men det är inte så att handlarna kan känna att de höjer priserna ändå, som just har hänt. Liksom. Sådär. Det är inte så. Nä. Det får vi, får vi fråga någon sån här österrikiska skolan eller sådär. Ja De brukar kunna sånt där, tycker de kanske. Eller jag vet för fan. Mm. Ja, och som sagt. Safira tycker att jag liksom fått ett eget liv nu utanför bankbrosan. Ja, det kan man ju säga. Alla kan se det. Det går inte att missa. Ja, men vad ska vi med Konjunkturinstitutet till om de inte ens klarar av det där? Och bankerna då? Eller ska vi ta Riksbanken då som har som primärmål prisstabiliteten alltså? Man har tagit bort inflationsmålet och folk börjar ju fatta det. De prisstabiliteten alltså, det ska inte vara något ja, Men det går med prisstabiliteten nu då hos Riksbanken? Det verkar inte gå något jävla bra alls om matpriserna går upp nu. Oh. Ifrågasatt presidentimmunitet i USA och Tucker Carlson i Moskva. Det är inga omständigheter som kommer utifrån förberedelser. Eller är det det? Är det förberett att han är där Eller åkte han dit på vinst och förlust och fråga? får jag intervjua dig Vladimir Putin? Och, och det här med presidentimmuniteten, kan det ha ett syfte i det här? Eller är det bara rita, gissa, spring det också? Ja, jag vet inte. Ja. Det är märkligt alltså. Och var det inte så att den här, ett internationellt polisorgan där, världsomspännande som ställde sig bakom Donald Trump. Jag vet inte hur ska det bli med det? Det verkar ju som att den svenska polisen och militären, de verkar ju vara liksom, springer de inte i pride eller håller på med HBT eller skriker att Ryssland är helt galna och vill invadera. Jag menar, man kan väl nästan säga att den där avmilitariseringen som man snackar om i Kreml gällande Ukraina med Sverige som förebild. Den verkar ju liksom... Ja, jag menar, man kan ju inte påstå att det visar sig som att Karlsson talar sanning och bland annat med Putin talar sanning. Vad har det svenska etablissemanget gjort då för någonting? mot befolkningen och landet. Vad är detta? Vad, vi ska bara inte tala om vad har politikerna gjort. Vad har juristerna gjort? Jaså, mm. alltså, ja, vad duktiga de var, tidningarna. Ja, jag, men jag sa någon gång så att det var någon som skulle springa i en viss ordning. Var det inte det? Jag tror det, faktiskt. Jag sa någonting om det. Men det kan ju vara fel. Mm. Konstigt. Och sen så la jag upp en bild där på. Mm, Jagaren Uppland nummer 17 kom upp där. Unika gamla foton. Ja, prot utanför Karlskrona, fotor 48. Mm, byggt på Ja... Man kan säga att... Eh, ja... Kalla krigsupptakten, alltså. Det var, dyra, de var ganska dyra de där var Ganska stor grej. Ja. och så rusta upp efter andra världskriget när det skulle bli fred. Ja... Vad ja, konstigt, alltså. 17 också. mm. Och Argentinas president fick en eh, besvärlig kram från Israels utrikesminister när han landade. Eh, ja, på en, ett tredagarsbesök där och han, eh, Miley, heter, han upprepar sitt löfte att flytta sitt lands ambassad ja, från Tel Aviv till Jerusalem tillsammans med sin personliga rabbin Vanish, som också förväntas bli den nya ambassadören i Israel. Ja. Och han förstod sina, verkligen sina prioriteringar. Varför stanna i Argentina och för att hantera sina strejker över hela landet, när han kan åka till Tel Aviv istället? Ja, och han är överväldigad av känslor i västra muren, den heligaste platsen i Jerusalem. Han gråter och drar sin rabbinska kropp i famnen, alltså den rabbin i famnen. ja. Och så slår de huvudet mot väggen, så lär det slå med de huvudet mot väggen. Det är fantastiskt. Mm. Man undrar ju liksom. Eh, ja, kan det handla om den här frågan med geopolitik kontra religion? Kan det vara så att innan det här med Israel och innan det här med sunnisekteristisk extremism och det fanns Panarabism och så där. Det var liksom rätt sekulärt hela regionen där nere. Men modernt i Afghanistan och allt där innan den djupa staten byggde de här religiösa kulisserna och stä lyckades ställa folk emot varandra med hjälp av dem. Mm. Kan det vara så? Kanske det skulle vara lite bra att man delade på de här gemensamma ytorna lite i större utsträckning och, och kanske lät religionsfriheten råda. Det vill säga även rättigheten till att slippa religioner. Det skulle ju bli en rätt så avsvärd sekularisering givetvis. Ja. Men de som vill vara religiösa ska ju få vara religiösa. Så också. Mm. Och, och så kan man väl säga att i övrigt kan väl rättssystemen ja, homogeniseras då? Kan det vara en väg framåt tro? Kan det vara så det är tänkt? Så här? Det är därför Argentina är där kanske? För det är, Han verkar mest springa runt och vifta med motorsågar. Verkar ju jättekonstigt. Ja, man undrar ju om det är så illa, eller illa, om det är nog kanske så bra det är. Faktiskt kan man inte bli, bli bättre? Mm. Men det är klart att då måste ju den här religionen judendomen göra upp med sitt arv då, det här man har ställt till. Och de som inte är religiösa är ju inte religiösa. De är inte judar, de är, ja uh, vad de nu är, var de nu bor någonstans eller något. Ja. Det blir väl lite grann som en och sand och där. The Invention of the Jewish People. Det blir åt det hållet i alla fall. Och, och sen är det ju naturligtvis opraktiskt då att man, man ja, river sönder hela Israel på det viset, även om det i sig kanske inte har någon så där jättestor försörjningskraft. Mm. Det är ju det. Det blir ju lite så när det är byggt av en annan anledning än vad det sägs existera för och, och, de, och de religiösa vill ju faktiskt inte ha något i Israel. Så. Mm. Och inga tänkande israeler vill ha en enstatslösning. Uh. Ja, det där är ju speciellt. Då blir det en majoritetsprincipsfråga helt enkelt. Och eh, Tyskland, Kanada, Storbritannien och Nederländerna bedömda för folkmord i hag för israeliska brott. Ja, konstigt. Nicaraguas regering anklagar de här länderna med Internationella domstolen för medverkan till israeliska folkmordet på palestinier i Gazaremsan genom att förse dem med vapen med vilka de israeliska armén dödade nästan 13 000 barn och nästan 30 000 människor i enklamen. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Det är ju liksom konstigt. Nicaragua påminner också om att europeiska länder är skyldiga att sluta leverera vapen till Israel om det finns tvivel om att palestinierna utsätts för folkmord. I samband med Haagtribunalens beslut om republiken Sydafrikas anspråk och den första resolutionen att eh, kräva att redan att Netanyahu, regeringen, säkerställer att det inte finns något begått folkmord i Gaza Ja... Det här är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Ja. Det är ju som det är helt enkelt. Och En gammal bild på en vanlig telefon och då så står det då liksom att tänk på avlyssningen har någon skrivit dit med. Såna här, ja, bakelit på en bakelittelefon. Ja. Det där var ju liksom tiden ja. Och som sagt, Karlsson på taket. Därför ska jag träffa Putin och Aftonbladets eh, litania om det här. Ja, det är vad det är. Det kan jag garantera. Så det, det, ja, ni kan ju titta själva, alltså, men det, ja, nu är det panik alltså i den delen. Det skulle ju vara jävligt förargligt om det blev så här på torsdag nu, alltså att den går upp samtidigt och sen Ja, då spelar det inte så mycket roll. Det sägs ju att Hillary Clinton har fått sina mejl luftade igen. Och... Mm. och Det passar ju bra då, om det här med. Att det går att väcka åtal mot före detta presidenter. Den här presidentiella immuniteten. Mm. Sen är jag upp en bild på en liten plåtbit från Yamato som har blivit penetrerad av hårt yttre våld, skulle man kunna säga. Mm. Och det här har att göra med det här fördraget som begränsade storleken på slagskepp, till exempel och artilleriet. Det här steg japanerna bort ifrån. Ja. ja. Och det här är Yamato. Den där. Bildens, det är hennes fartygssida alltså. Mm. Det här är ju lite konstigt. Ja. Och Elon Musk. Ja. Det här med. med migrationsrörelsen över gränsen. Mm. Och att de ljuger hela tiden. Mm. Mm. Så kan man ju säga Biden säger så, the only reason the border is not secure is Donald Trump. Och, och det kan man väl hålla med om, kanske är rätt liksom. Om inte han hade spelat fram det hade det rasat, men då hade man inte kunnat hålla ihop det över hela ytan eller över hela slagfältet. Nej, det är ju så. Så i någon mån är det ju rätt det han säger. Men ja. Man måste vara under blågul Ja, precis. Mm. Ja, det har Joe Biden på sig där. Mm. Under blågul slips då kanske. Och, och som sagt. Vad går det här ut på? Går ut och sänka Donald Trump? Nej, det tror inte jag ens att några i den djupa staten tror längre. Och därför kan vi nog komma till det skedet ungefär när vi slutar, ska sluta vara dryga oss mot dem som inte förstår, utan istället försöka lotsa på vägen. Så. Mm. Faktiskt. Och John Brute för detta ja, vad ska vi säga, premiärminister för Nordirland. Eller Irland då? Ja, han dog och Chiles för president Sebastian Pinera, ja, han dog också. Ja. Blir det en lavin av olyckor nu tror jag. Kungligheterna ligger hälsomässigt risigt till ser ut som. Var kan de bli så. Många kommer ju välja den vägen naturligtvis De står ju inte ut med den vanära som kommer. Det är ju självklart alltså. Mm. Jag kan ju, ju personligen tänka mig. Jag måste vara rätt trist liksom har har varit militärstrateg som. Liksom. Ja, nu är det inte de som i tv, de är ju inte det utan de är tv men. Ja men som sagt, det där med Hillary Clinton kommer samtidigt här då också. Ja. Jag bara, Tänk att det har dröjt så lång tid. Kan det bero på det här? Att det här kommer nu därför att det här det har inte gått att åtala på det sättet. Nej. Ja. Ja, för då blir det väl det är problem med Bill också, va, tror jag. Ja, just det blir det också. Och så Bush också. Ja, just det. Sen är det ju frågan om vad Obama har gjort för någonting. Det är ju konstigt alltså. Och som sagt, eh, Amiral Yamamoto. Och, och läser man då, jag la in den i, som, bland kommentar, som kommentar här då, då. I det här och Isoroku Yamamoto och läser man den, eh, wiki-kedjan på vad det där är för någonting så ser man ju att det är alldeles uppenbart att den här figuren har spelat med den djupaste datorn och, och sen har han gjorts då till någon form av nationalhelgon eller nationalikon. Och tro mig när jag säger att det är inte det enda landet på planeten där det så att säga modus har använts och skapat de här förebilderna. Och det verkar lite grann ändå som att det här är tiden då våra helgons gloria faller. Aha. Det är inte utan att man tänker tanken, tänk om Börje Salming var speltorsk. det kan ju tydligen vara i alla fall. Jag säger ju inte att det är så, men man måste ändå lämna öppet för att vad är det här för någonting egentligen? Det är ju naturligtvis jättetråkigt att det, om det är så. Det är inte sådant annat. Liksom. Man måste ändå förstå att det är, kan dölja sig mer saker. Och, och tittar man på den här gamla motorgubben. Alltså det, det, går, det går ju liksom bak då, eh, långt bak i tiden alltså. Han och, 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 var med vid det japanska kriget alltså. Ja, och förlorade två, två fingrar och såna här grejer. Och, Sen kom den här svarta draken och, och höll på då, en militärfalang. Då påstås ju han då ha motverkat det här. Då, då. Och, då, sen åkte han då på ja, Naval War College i USA och såna här grejer. Man får ju lätt intrycket av, och sen var han jätteintresserad av, gick från sjöartilleri då till, till marinflyg alltså. Och, och de hade ju inga flygplan och så har vi berättat då förr om det här med hur, hur, vem fanns sålde de här flygplanen som var, gjorde det här möjligt med det här Pearl Harbor-historien? Det, det här var ju då eh, jättekonstigt. Alltså, han gjorde ju världens karriär här. Så, så vitt det är känt så fanns det ju andra som hade fingrarna i och i alla fall delade ut Serafimerordnar till kejsarfamiljen samtidigt. Hon tackade Hashi, vad var det för någon då? Mm. Ja, han var ju finansminister sen ja. Just det, han finansierade det ryska japanska kriget via amerikanare och kanske en, ett par svenskar också för den mm. för Någon var ju där och skrev avtal i samband med det här. Va? 1907, det där där. var väl till, mellan 5 och 7 ungefär. Mm. så ja, Den första västerländska diplomaten var ju också Gustaf Som sen hamnade nere i, i Mellanöstern. När det Osmanska riket föll. Sen blev han turk också i och sa upp sitt svenska medborgarskap. Ja, tittar jag. Ja. Och, och ja, andra världskriget och jättekonstigt alltså. Mm. Och, och den här konstiga attacken mot Pearl Harbor, alltså som vid första anblicken var en succé och uppfyllt alla uppsatta mål. Fyra amerikanska slagskepp sänktes, närmare 200 flygplan förstördes, men de slagskeppen var ju som första världskriget i princip. Det var ju gammalt skit alltihopa om man ska se det i strikt militära termer. Mm, men symbolvärdet är ju ändå lite konstigt. Alltså. De hade alltså ingen... De gjorde det därför att sedan, och det står till och med på Wikipedia, dessutom bombade inte de japanska flygplanen på Harbors eller övriga Hawaiis avsevärda oljeförråd, N något som skulle all allvarligt skulle ha kunnat hota den amerikanska Stilla fram havsflottans framtid. De kom inte på det alltså. Slutligen, åtminstone för och allvarligast, hade inte Japans krigsförklaring kommit fram i tid före angreppet. Nej, däremot hade Yamma Motus förhoppningar om att förhandla om en snabb fred grusats eftersom han korrekt försåg att USA skulle vara Hemdlystet efter en attack i fredstid alltså. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det verkar ju precis som att sen, han dog ju sen så småningom alltså. Ja, det är jättekonstigt alltså. Oh, jag vet inte. Ja. Oh. Hur kom det här så egentligen? Syftet med det här var uppenbarligen att få med amerikanerna i kriget. Det måste han ha begripit. Mm. Så kan vi stanna där. Mm. Det står uttryckligen även på Wikipedia. Han förutsåg att det skulle vara ja. Hur gick det för de här dårarna då? Ja, alla hamnade inte i finkan direkt. Shinzo Abes där morfar, var. han hamnade inte i finkan direkt. Nürnberg, det tror jag inte. Jag. Det är ju märkligt faktiskt. Måste jag säga att jag tycker? Mm. Ja. Det där är lite speciellt måste jag återupprepa alltså, att det inte är ja, en japansk ikon eller ett japanskt helgon. Mm. Serafimerordnar utdelas ut. Och så kommer det här med Pamir, segelfartygen, Åland, Chile och så vidare. Ja. Det där är konstigt. Måste jag säga att jag tycker. Mm. Ja. Krigsbyten. Smuggling. Portugal. Ja, det är mycket som har varit i säkert innan de kommer på sig. Ja. Ja... och... Eh, ja... det är ju mycket Tacke Karlsson alltså. man med skulder bytte adress och skrev sig hos sin handläggare på Kronofogden. Ja, det här med eviga skulder, det är ju konstigt, här i Sverige. Varför är det inte som i USA för? Hur stor är banksektorn per capita egentligen i Sverige jämfört med andra länder? Ja, det kan man ju fråga sig. Och ja. Och Israels ambassadör anlände till Rysslands utrikesministerium dit hon blev inbjuden efter att ha gjort hårda uttalanden. Inbjuden och så. Uppkallad heter det i diplomatsammanhang. Då. Mm. Tidigare har Simona Halperin i en intervju med ryska medier respektlöst talat om Rysslands agerande för att lösa gisslans öde i konflikten mellan Israel och Hamas. Hon uppgav också att Ryska federationen påstås nedvärdera förintelsen. Halperin menar, äh, menar att aldrig i historien har världen känt till en så massiv och systematisk utrotning av människor uteslutande på etnisk basis och bara det judiska folket upplevt att allt annat är annat. Tesen att förintelsen var förstörelsen av bara det judiska folket motsäger resolutionen från FNs generalförsamling. Vi ska försöka förklara detta för den israeliska ambassadören eh, ja, till det eh, ryska utrikesministeriet. De har, också redan sagt att sådana attacker är en extremt misslyckad start på ett diplomatiskt uppdrag. Jaha. Konstigt alltså. De vill vara lite anmärkningsvärda eller lite, ja, säger man? Chosen ones, kanske. Jag vet inte. Mm. Påpassligt nog om man ju lyckats enas under Kia också numera. Det verkar gå baklänges för den djupa staten. Ja. Och så kommer argentinaren där och tycker han ska flytta. Mm. Jag tror att det kan vara en väg framåt faktiskt. Mm. Jag tror att de här eh, muslimska extremist grejerna. Ja. Jag menar, det är väl ingen som egentligen tycker illa om vad de här ortodoxa judarna gör. Naturligtvis de som också kallar sig för judar och inser att judendomen är en religion främst, mm. eller bara. Mm. Ja, de har väl de här med skruvlockarna, har de gjort någonting dumt någon gång? Inte filmer på internet då alltså för det är de andra som har gjort dem, ja, för att misskreditera de religiösa. Mm. Du måste ju ha legat i djupa staten ganska varmt om hjärtat och det har du ju alltid gjort. Naturligtvis. Redan på Hitlers dagar så låg det varmt om hjärtat att du utrotar de religiösa judarna. Och istället försöker försöka förvandla det där till någon form av svenskar. På temat Birgitta Olsson. Mm. Det verkar väldigt underligt det där alltså. Och eh, Ukrainas ambassadör Melnik bjöd in Tysklands förbundskansler Scholz att förhandla med Putin. Och Tysklands förbundskansler Scholz borde träffa Rysslands president Vladimir Putin för förhandlingar om Ukraina sa Andrei Melnyk, tidigare ukrainsk ambassadör i Tyskland och nuvarande ambassadör i Brasilien, i en intervju med NTV. Varför träffar inte Scholz Putin? Kanske behöver du inte bjuda honom Putin till Tyskland på en öl, eller själv flyga till Moskva. Men, men kanske det kalla kriget var det möten till exempel på Island, konstaterar han. Melnyk betonar att världen borde överväga hur man ska få tillgång till det ryska ledarskapet. Det de kanske ska fråga Tacke Karlsson. Och om inte då liksom eh, Olaf Scholz, eh, som är förbundskansler, klarar av att göra det, men Tacke som klarar av, vad beror det på tro? Mm. Ja, har Olof problem med valfusk? Det har han visst, va? Ja. Konstigt. Mm. Och som sagt, eh, Tyskland kan inte förhandla med Putin. USA har ägt Tyskland sedan andra världskriget. Nej, USA har inte ägt någonting. Det är den djupa staten som äger saker. Inte USA. Mm. USA äger i stort EU. Nej, den djupa staten äger EU och den djupa staten har startat EU. Men så, det är inte så att Donald Trump saknar kunskaper om den djupa statens existens. Men, men när vi börjar göra analyser utifrån att, eller folk gör i kommentarerna, utifrån att den djupa staten inte existerar, då blir det lite tokigt alltså alltihopa. Mm. Det är därför som Tucker Carlson är i Moskva. Ja. Symfoniker, operasångare och filmare krigsplacerat av Västra Götalandsregionen. Ja. Och det är nog bra, för de systemetablerade fick för så så börja prata. Skulle det bli jättedåligt alltså. Mm. För de är ju inte så pigga på krig och såna här grejer, konstnärer, så de brukar inte vara det. Mm. Så det där kan nog börja läcka rätt ordentligt och rätt snabbt. Ja. Mm. Ja, om Sverige drabbas av krig är kultursektorn avgörande för att bibehålla hopp och gemenskap, skriver regionstyrelsen i sitt beslut. Frågan om vilka som ska krigsplaceras i den västsvenska storregionen har fram och tillbaka ett par varv i snart ett år. I maj 2023 föreslog personalutskottet att även medarbetare i de helägda bolagen Västtrafik, Turistrådet, Film i Väst, Göteborgsoperan och Göteborgs Symfoniker skulle ingå i planen. Ja konstigt alltså. Att de ens talar om det. Och inte bara belägger allt det här med. Mm. Varför gör de det inte så för? Mm. Alla som levde under invasionsförsvarstiden där på 80-talet till exempel, så de vet ju det här med att kartläggningen av du kom tavelförsäljare och kollade om folk hade uniformer innanför dörren där och, och sådana här grejer och, och liksom. Och, och vem det var som gjorde det för att upprätthålla det där. Men det är skitsamma liksom. Ja, ja. Men och, och vikten av det här man inte skulle snattra hit och dit om krigsplaceringar och, och så. För det kunde man ju förstå. Det liksom. Om det skulle bli skarpt läge så är det inte så bra om de vet vilka nyckelpositioner de ska slå ut och det handlar väl om de här äh, grejerna med Operation Garbo och det där med stölland och... mm. Ja, lite speciellt alltså får man fan säga. Ja, blyad bensin, DDT och freoner blir nästa förslag från Ebba Busch. Är, är ju i farten alltså. Och... <hör> Han är inte så dum i huvudet, det är inte möjligt. Alltså, jag har ju kommunicerat en, en del med honom inför en intervju där som skulle ha. Mm. Men sen så blev det, gick, ble, ble det lite fel. vad Det hände någonting för fort. Han alltså, såg det lite dum ut. Sen alltså, blev det inget sånt där. Men det kom jag, ja, Agård och det här gänget också. Alltså, det, var, det var ett helt stim där. alltså. Ja. Uh. Uh. Jag tror faktiskt att han är rätt smart och jag tror han har varit med på det här länge. Han skrev en artikel 2003 faktiskt om ja, en nattklubb jag hade då och, och att vi inte var så på den nattklubben. men var så intresserade av att liera oss med brottsligheten. Och, och det var liksom känt och så. Mm. och, och Ja, men vi höll ju på med grejer och så. Men sen upptäckte jag, eller vi då, och, och i allmänhet, vi i allmänhet och jag i synnerhet, att den här verksamheten som man bedriver inom kriminalunderrättelsetjänsten, det var ju sånt där med att plantera ut heroin, alltså på Gotland till exempel. Mm. Sådana prylar. Mm. Och sen det här med Max Åström och Marcus Jonsson så vidare och så vidare. Mm. Det är samma tid och gäng som Peter Rätts. Och... Det här skrev Dick Sundvall om mm. också, Hanterade den där. Men Kadhammar han skrev åt den där, men sen när han... Uh, han kommer inte ihåg det sen på något vis. <laughs> han kanske märkte att jag kom ihåg det istället, för det gjorde han. Ja. och sen bara gick det bort. Ja. Rysk IT-attack mot Kalmar kommun väntas pågå en vecka. Ja, vad ska vi säga? Ja. Vad står det i Swedish Kings of Cyberwar? Vad är det svenskarna är duktiga på? Att hacka grejer. Mm. Får det se ut som det är någon annan. Jag undrar om FRA skulle lyckas hacka. Konststycket att hacka. Kalmar kommun. Jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte. Nej, och, nej. Och, och, Kinas president Xi Jinping ska inom kort ha en genomgång med de kinesiska tillsynsmyndigheterna för finansmarknaden. Den här det, det ses som ännu ett tecken på att det styrande vill räta upp landets fallande aktiemarknad. Xi själv visar tecken på att vilja styra mer av landets finans och ekonomiska politik. Och man kan väl säga så här att när det gäller den här finansiella tillgångsprisinflationen så är det ju den som kommer få upprätthålla aktiemarknaden. Man kommer trycka in pengar där för att rädda och där kommer man ju då i det här. ja Plunch Protection Team, alltså den som svängningsskyddet eller vad kallar de kallar dem för. Ja. Där kommer ju de att få jobba hårt alltså nu i USA. För att det här ser ut att kunna, ja, Den här glaciären ser ut att kalva om vi säger så, så ganska snart. Mm. Ja, nu tar diktatorn över börsen. Mm. Ja, det är ingen risk att de här upprättnar, Plush Protection Team eh, upprätthåller kursvärdena konstgjort alltså. Mm. Och det håller inga myndigheter som de håller på med det i Sverige alls. Nej, jag vet inte. Kanske. Och så visar det sig att läraren Logan har börjat, eh, ja, tala ur skägget i, ja, vad ska vi säga? Nästan MSM-medier i USA. Så ja, det säger ju någonting i det här. Kryptobetalbolag köpte knarkflygplan och hjälpte Nevs ägarbolag med finansiering. Och, och det sitter ihop med allt med Stureplans mördaren Tommy C3 och så även bolaget som skulle hantera en, eh, noteringen av kryptotoken Evnov. Eller Evno, en satsning från EV Electra som äger bilföretaget Nevs i Trollhättan bakom. Det är ju liksom jättespeciellt får man säga. Och ja... Det sitter ihop allting. Men det är helt utan planering. Det bara sitter ihop ändå. Ingen har märkt att det gjorde det. Eller ingen har märkt det ännu kanske. Jag vet inte. Ja. Hur är det här? Hur fungerar det? Ja. Ja. <tryckning> <tryckning> Ja, när man offentligt i media presenterade sig med namnet Jihad Mohammed vi inträdet i Trollhättans arbetarhjärta avdelning 112. Ja, inte fall vet jag. Men den där sabföljetongen verkar visst aldrig gå i graven. Ja, Någon Victor Müller och en Koenigsegg finns också med där på något hörn. Ja, så alltså. här. Är det inte konstigt? Det verkar liksom vara ett alltihopa det här. Ja, och, ja de ser inte bara olika ut de här två bröderna alltså. Ja. Som har en pappa som ju har drabbats av cancer då. ja. Mm. William och Harry då. Du, tänk om Harry vill prata ut med pappa om det här med allt som var med mamma. Han verkar ju vara så förbittrad över det där. Mm. Man ja. vet inte. Han ser ju inte ut. Han ser ju med, ganska lik ut den här. Uh, Ewitt. Ja. Uh, Ryttmästaren kaptenen. Uh. Mm. Eller om han var major. Mm. Ja, det är ju det alltså. Tänk om han skulle. Och han har avsagt allting i det Ja. ja. Mamman var ju mamma i alla fall. Det verkar det ju vara. Så, i alla fall. Men pappan var ju kanske inte pappa då. Nej. Äh. Kanske det är fler, fler sådana grejer. Kanske det kan bevisas genom DNA. Om det skulle visas att det behövs ett sådant test. Så de här statsspararna, monarkierna som Danmark, Sverige, Norge. Mm och så vidare, som är släkt med Kober I en eller annan utsträckning. Mm. Undrar hur det skulle gå för monarkin om man tog dna proben För det bygger ju på blodsbanden. Ja. Det gör ju det. Det gör ju det. Mm. Konstigt. Mm. Och nu väntas han. Nu är han. Han är nu i London för att träffa sin sjuke far alltså. Mm. Och, och mm. det ses av många britter som en minst lika stark signal om allvaret i situationen som det brittiska hovets noga kalibrerade pressmeddelanden. Ja, konstigt. Hur blir det här egentligen? Mm. Hur blir det för svenska kungahuset? Det vore ju intressant faktiskt att se på det där med den V och barn och såna här grejer. Ja. På tal om Karl Ja. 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 Och ja, korv i alla fall, han anser att arbetslösheten närmar sig Greklands nivå och efterfrågan på arbete är alltså större än utbudet nu. Jag vet inte, säger han också, jag vet inte. Vem, vem är, är det som säljer arbete och vem är det som köper arbete? Vem är arbetssäljare och vem är arbetsköpare? I det här. Det får ju vara slut på det här skiten nu alltså. Det är ju inte så att det finns hur mycket jobb som helst. Och ja, beroende på en efterfrågan som är enormt Ekonomin går dit efterfrågan går, punkt slut. Det här är ett slagvationsklimat. Det kan bara bli som det blir. Va? Ja, det är så också. Så det, det, liksom, det, den här jävla ordsalladen eller bankprosan eller vad man ska kalla det för. Ja. Det får vara färdighaft med den nu här. Och sen en bild på Bamber och Enbom ringer i klockan för Nasdaq. Och, och det här var ju ett tag sedan då. Faktiskt. Mm. I höstas till och med tror jag det var. Har jag bestämt för mig. Ja, 27 november 23. Mm. Det är ju som man nästan tycker att borde man ju kolla om det händer något speciellt där i november 23. Ja. Och sen la jag upp ett litet på priest där där. Han och ondgör sig väl inte, han flinar lite åt det här med att de här... Ja. Mm. Youtube-stjärnorna, eller Arnold Schwarzenegger till exempel, som har ju lurat folk liksom om träning hur länge som helst bara för att jävlas liksom. Eller slippa konkurrens då. Så. Mm. Det är lite speciellt alltså. Och jag har lagt upp den här Chamber of Commerce med ja, British-Swedish Chamber of Commerce, etablerad 54 i början på det kalla kriget. Ja, vad mm. ja, ska jag säga? Faktiskt. Mm. Och SE-banken ja, är på Alexander Ernstbergs sida i Allra-målet. Ja, Magasinet Paragraf där. Mm. Den där är värd att läsa den artikeln alltså. Vi vet alltså inte hur länge det där jävla stacklet har suttit draget. Det har vi ingen aning om faktiskt. Mm. Det där är som det är. Det gäller den Allra-affären. Det där ser ju inte alls ut att vara vad det har sagts. Nej, det gör det inte. Och det är Dick som har skrivit det också. verkar ju vara Ja, konstigt. Jag vet inte. Och Svenska Nord är alltså nerlagd alltså. Ja, vi får väl se hur det blir och eh, den här skeppsredan som eh, fick en rätt så stor skuld på 441 miljoner, blev skuldsatt hela livet där. Normalt sett är det fem års preskriptionstid på det här. Mm. Men det vill man inte ha här. Det är konstigt det där hur det ändå kan variera på något vis. Mm. Att vårat sätt med konkurser och så där, det verkar komma upp nu att ja, det, det, det är antihumanitärt alltså på något vis, verkar det Ja ställa folk utanför. Man tvingar dem att ställa sig utanför. De kan inte välja. Jo, det finns ett val. Nej, det finns inget val. Det är inga fastställda grejer. Det är godtyckliga grejer och så länge det finns sånt ja, då finns det annat. Mm. Det där är ju undligt alltså. Ja. Och om man tittar på de här, här skeppsliga, vilka är det som har tjänat på allt det här samtidigt? Då? varvskrisen och så vidare. Mm. Ja, Det är ju definitivt så att det är samma gamla vanliga intressen inblandade i alla fall. Så kan man ju säga. Ja. Det är ju speciellt alltså. Mm. Varvskrisen drabbade Göteborgs och Malmös kronjuveler, Götaverken respektive Kockums. Ja, Götemarken byggde jagar också förresten ja, med massa grejer på också från försvarsindustrin. Kockums är ju Kockums liksom. Därtill fick den internationella stålkrisen jätten Gränges. Ja, Gränges ja just det, är de ja. Med start 76 devalverades den svenska kronan. Det var väl Riksbanken som gjorde det då. Mm. Är det någon som inte fattar det här nu? Ja, ja. Det är vilka intressen kan det vara möjligen vara som ligger bakom det eller låg bakom det här? Ja, det är ju som inget man får inga beröm för det helt enkelt. Nej, det får man inte. Det är för jävla dumt helt enkelt. Ja, kära ni alltså. Det är en fantastisk tid att leva i. Det är en fantastisk tid att få verka i. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och ja, ni märker ju att det är oändliga mängder med information som kommer och ja, vi har inte en chans att hinna ner till förra myset. Alltså, det, det finns bara inte. Alltså då är det ju många såna här grejer som man. Ja, ska man hålla en tråd så blir det ju liksom vad det blir alltså. och Ja, Ulf Kristersson, är han eh, mogen att införa tjänstemannansvaret? <laughs> Man skulle ju säga det skulle ju kunna vara lite pinsamt i det här läget i alla fall. Va? Det, det, jag, jag tycker nog det. Alltså. Ja. <laughs> ja. Ja, de är kvar på tjänst så ja, då är det klart att det blir mera fäng fängelsebehov. Platsbehov, ja, så är det ju. Ja. Det, det, det är liksom ingen diskussion om. Faktiskt. Ja, kära vänner, med det så får jag faktiskt tillönska er en alldeles fantastisk piglördagskväll vi hörs ju vidare på fredag om inte det blir väldigt, väldigt speciellt i morgon. Det här med Dacke Karlsson och de här domarna. Men det får vi se. Vi, håller, vi kan nog hålla ut liksom. Så det här, alltså. Ja. Fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det största av tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i omvärlden. fiable monstruo